Severio. Och idag ska jag testa alla vinbussel i hela vinbusselspelet. Eller inte alla, men vi testade vissa fanns, inte vissa var slut. Men vi tog alla som vi kunde hitta. Så detta kommer bli för jävligt, men do it for the views. Är ni nere då? Vi får inte lägga upp musik i bakgrunden. Så ett, det ska bli två! Vänta, det är målet. Tugga. Svälj alla, försök svälj alla. Fick du någon äcklig eller? Finns det någon äcklig farsig ut? Men det var inte så farligt när man tog alla eller? Spy nu inte. Jo, jag är gärna när det blir kul då. Do it for the views. Do it for the views. Jag önskar fan jag spydde så vi kan ha fått mer views.